Zombie Apocalypse. Boom. Keep calm. Kill zombies. Hey, hey, that's my guy. Sorry. And now you're all thinking, does he have the corona? Is it the Delta version? No. No. I do not have, again, the corona or covid. Jag har testat mig. Hade jag behövt göra det? Nej. Alltså, det är snobblig näsa och sånt här. Även om man försöker piska upp en stämning så är det generellt sett inga som kan. Det är en förkylning, det är en sommarförkylning. Jakob, sommarförkylningarna var jag sjukt störiga. Men det är ingen fara så. Alltså, det är ingen influensa. Så det jag blir liksom inte kass. Jag får ingen feber och sånt här. Men det är lite snobblig och sånt här. Men livet går på. Så då släpper vi den biten. Så nu fokuserar vi på videon. Vad handlar videon om? Bam, vi ska testa energidricka. Jag kan säga att... Ni vet, jag älskar energidricka. Och jag älskar att testa ny energidricka. Och först så lyckades jag... Nu ska jag inte visa, men ur ryn här så är jag en order från ett företag. Där jag hittade... Jag minns inte exakt hur många, men i alla fall minst... Säkert 10 nya sorter. Och igår när jag var på Ica Maxi och bara handlade lite. Då hittade jag 1004 nya. Från Pro Brands. Så idag. Ska vi testa X-Gamer. Focus and Energy Formula från Pro Brands. X-Gamer Energy Hyper Beast. Fruit Punch. Ja, alltså hur mycket text vi la in i en rubrik. Ja, jag har testat ett helt gäng. Jag för skojs skull så sökte jag på min kanal om många programs jag hade testat. Jag tror jag hittade 6 eller 7 stycken. Så det var rätt kul att... Och det var där jag hittade den paddel. Som jag testade för några veckor sedan. Och sen var det liksom säkert 7 månader sedan och sånt innan. Så det är lite kul att de har släppt ett gäng nya nu. Generellt sett kan jag säga att jag har tyvärr inga större förhoppningar på det. Alltså det är ju... Alla sådana här hippa företag som försöker göra hippa energidrickor. De blir oftast ingen höjdare. Tyvärr, måste vara alldeles så här det. Utan skomakare blir vid din läst. Nej men lite så. Det finns ett par stora märken som gör goda drickor. Som träffar någon rätt då och då. Men, jag gillar heller inte att man skriver high in caffein. Därför, det här står high in caffein 105 milligram. 105 milligram i koffein är 32 milligram per deciliter. 100 milliliter. 32 milligram är vanlig Red Bull. Vad heter den från Willys? Ja, deras. Som dessutom är en budget, jättebillig. Men den är god. Så det var ingen diss. Jag ville bara liksom symbolisera priset med det. Så att liksom gå ut och kalla high caffeine, det är ju falsk marknadsföring direkt. Alltså high caffeine, alltså det skriver inte ens liksom... När du uttrycker det på det sättet så ska det vara hög koffein. Då snackar vi... Jag kanske 100 milligram per deciliter minst. Alltså jag menar Celsiusen har 56. 50, vad är det 56? Och jag menar de slår inte på stora, tror man för det. Så att det gillar jag inte. Right off the bat som man säger. Not okay, Pro Brands. Ni kan inte saluföra någonting som high in caffeine. Och sen så, det är inte hög koffein. Därför generellt sett så ligger en energidricka, en vanlig energidricka på mellan 30 och 32 milligram. Och det är den helt vanliga energidricka. Sen har vi de som av någon anledning har valt att lägga sig på 15 milligram. Det är Icas som är en av de bästa för som sabbar den helt. Förstår inte meningen med att lägga 15 milligram.
Och sen har vi de här som är som typ vatten. Som är som mer finler. Där är någon av dem som har koffein. Strunt samma vad de heter. De ligger också på 15. Men det är liksom, det blir nästan bara smakförstärkare. Om du tittar på något som Trocadero som ligger som 7,9. Ja, jag känner mig som en koffeinprofessor ibland. Men om jag hade sysslat med knark så hade jag varit professor på det. Och jag sysslar med alkohol, professor på det. Och när jag gillar pyroteknik så försöker jag bli professor på det. Och vapenprofessor på det. Det är alltid roligt när man har lite koll utan att man försöker trycka in någons huvud. Men det är alltid lite kul. Jag lyssnar hellre då liksom. Sen är jag rätt bra på att grejer fastnar i huvudet på mig. Inte allt, men många grejer. Stort samma. Jag bara menar på att få återknyta till detta att det är inte okej att saluföra någonting med high in caffeine. Därför när du skriver high in caffeine för mig så ska det vara som till exempel när jag testade den som de har släppt som heter PVO. Det känns precis som förkylningen har slöat ner hjärnan totalt. Den kan inte riktigt dra tillbaka. Det finns en energidricka som heter PVO. När jag drack den första gången, för att träna jag väldigt mycket, då brukar jag använda PVO som jag kallar kemikalie-PVO, alltså tränings-PVO i burk, till att boosta liksom. Det är mycket koffein, beta-alanin och sånt här som liksom hjälper dig att få pump, det är för att få boost. Jag var tvungen att avsluta styrketräna för att det fick karpalton. Jag använde det ibland när jag körde andra pass också, för du får riktigt bra pump. Träna hårt och sen rinner du ut liksom. Så det är inte så att du behöver uppfladda. Jag drack den energiboken PVO. Och jag blev så fladdrig. Alltså det var som att du har tagit någon narkotika. 18 plus. Då kan man skriva wow, high in caffeine. Liksom när du dricker en sån. Det är bara ögonen fladdrar och så här. Jag börjar snacka som en lachackpundare när jag på liksom springer runt ner mellan så här, eller vad det nu ditt knarktorg heter någonstans. Plattan. Jag vet inte vad du håller till. Men ni förstår vad jag menar. Då kan jag saluföra drickan. Sen absolut, jag har ju en viss toleransnivå såklart. Hade en människa som aldrig dricker ursäkta. Hade en människa som aldrig dricker energidricka helt i sin bok, många 5 milligram. Å andra sidan är det exakt lika mycket som Red Bull. Det är exakt lika mycket som Red Bull. Nu är boken större. Det är ju en, det är ju en 33 Red Bull 250, men principen, det är inte mycket koffein. Det är ingen som fladdrar runt och drar ögonen och sånt här. Som sagt, om du aldrig dricker koffein, ja. Om du aldrig dricker koffein, du dricker inte kaffe, te också lite koffein. Aldrig liksom Trocadero och sånt här, visst. Och du skulle hälla i den sån, det är klart du blir pigg uppåt. Det blir du. Men om du har en liten toleransnivå. Här är en koffein, my ass. Men enough with the talking, keep on the testing. Hoppas det är bra med alla där ute. Fruit punch är det smaken. Som översatt på svenska, vad kan bli typ fruktboll. Jag är inte jätteinsatt i fruit punch. Väldigt väldigt behaglig fruktig. Det är nästan så jag tänkte faktiskt att den här färgen skulle matcha doften. Faktiskt. Väldigt fruktig doft. En trevlig färg. Trevlig färg. Man behöver inte färglägga dem, men ibland så är det rätt trevligt. Ibland så hjärnan och munnen och sånt kombinerar ju. Så det är alltid trevligt. Jag menar, ska jag dricka något som är päron så är det alltid trevligt om det är gröna hållet. Även om det finns gula päron. Men ni förstår vad jag menar liksom. Ska jag dricka en banandricka vill det vara ett gula liksom. Och ska jag dricka kokos ska det gärna vara det här lite vita mjölkiga. Och ska jag dricka den fruit punch som jag tänker på mycket bär och sånt här. Så är det väl trevligt att den är åt det röda hållet. Skål. Den smakar som hemmagjord saft. Mycket, mycket behaglig smak. Nu har inte alla haft turen
och få dricka hemma hos saft. Nej, det är, jag har haft en tur. Min mamma gjorde alltid saft varje sommar. Jordgubbssaft. Den smakar ju, den smakar hemma ju. Den smakar hemma ju saft. Nu var inte den saften light, det kan jag lära vara. Gode gud om mängden. Det är nästan som man kunde tro att mamma brände sprit hemma så mycket socker som hon köpte. Men sötningsmedlen är idag ju mycket bättre också. Alltså vissa grejer kan man inte ens tro att det är light när man dricker det. Så är det är inga kalorier, det är inget socker liksom. Är det bra för hjärnan? Det är nästan idag så att det är lite så att det är bättre att vara smal och korkad än tjock och smart liksom. Stör menar. Du lever länge. Ta mig på rätt sätt. Fattar vad jag menar. Jag gör inte viktresan varje vecka för att jag är en jävla fettförsvarare. Jag gör det bara för att jag inte vill dö. Jag har inga problem med att folk är överviktiga. Många inte använder det som en ursäkt för att inte göra något annat. För det är det inte. Det smakar som en god fun light. Nu börjar jag pela in smakerna. Jag har tidigare pratat om fun light. Fun light är ingen god saft. Fun light är verkligen ingen god saft. Billiga. Man blandar liksom ut 1-9, men den är inte god. De har någon sport, den är okej. Men det är lite så citron lime hållet. Det blir lite enklare. Jag menar, det är en av de lättaste drickorna jag har. Du tar en kanna vatten och så slänger du in några citroner och så har du liksom en dricka. Det är inte så många andra man kan göra det på. Men ofantligt god doft. Jättegod doft. Och tänk på, jag är ändå förkyld. Så här jätteangenäm, så fruktig, så som man säger den här reklamen, du ställer fram glas och så är det några yoghurtbar is och som dopplar runt och någon is och sånt här och barnen dansar omkring och alla sitter glada och sånt. Den här fina reklambilden. Visst, där är en svag smak. Lätt kemikaliesmak. Men inte alls oangenäm. Den här har ni verkligen lyckats med. Den här har ni verkligen lyckats med. Jag blev jätte positivt överraskad. Och det är inte så att det är dagens första energidrick. Alltså det är inte, det grumlar inte liksom så. Jag har fått i mig redan min Celsius. Ni vet, Celsius, citron, lime. Det är som man börjar vara då. Vi ska betygsätta den. En 4. Det är lätt en 4. Mycket, mycket, mycket trevlig dricka. Trots allt det här bla här på hela boken. De kunde bara skriva på brands. Pulis som satan. Det här är en kaffein. Alltså på riktigt. Snälla någon, det är det. Pro Brands X-Gamer Energy Hyper Beast Throat Punch XXX Focus Energy Reflex Stamina. Alltså vad ska ni sälja in? En bil eller en energidricka? Eller kom igen. Tre lika, 4. Bam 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 bam. Angenäm. Är det något jag hade köpt när jag ska köra på gymmet? Nej, såklart inte. Men det är ju X-Gamer-serien också, vad jag har förstått. Men det behöver inte sälja in den så. Det blir för mycket. Titta, det blir för mycket. Det är som plötsligt. Det är som kniven mot strupen och alla de här matprogrammen. Du behöver inte ha 200 rätter på menyn. Du behöver inte ha 200 ord. Jag skulle lansera en energiriksserie. Jag skulle bara haft typ så, nummer 7 Lady Krabby, nummer 3 Pulis som sådan, nummer 4 Gut i frukost. Alltså bara lanserat en sån. Alltså det hade varit så roligt. Och så 10 Stampe special. Det är liksom bara, det är den
för dig när du inte sovit på 2 dagar. Det är liksom bara typ, det är nästan så det är liksom knapra hela koffein. Nu vet jag inte om koffein är, om det är lösigt eller, alltså jag vet inte, jag har ingen aning om koffeins beståndsdel är från början och stav. Ja, det är roligt. Det är roligt med energidrickor. Det är roligt. Jag tycker faktiskt det är intressant. Andra gillar att testa vin. Jag gillar att testa energidrickor. Har ni några tips med energidrickor? Tveka inte att hojta liksom. Absolut. Jag är ju tyvärr sån så att jag är liksom, jag försöker hålla mig på zero-sidan. Hade man testat alla, wow. Samtidigt så tycker jag inte energidrickor ska innehålla socker. Det är liksom den rena hajen, det är den rena skjutsen som man är ute efter. Och inte sockret. Sockret är liksom en riktig fulig energidricka. Det är koffeinet som ska vara nummer ett. Och sen kan man lägga in någon god drick och sånt smak. Visst, fine. Men alltså, det är liksom... Det var en spännande dryck att testa, och jag tackar för visat intresse. Hoppas ni har det så bra. Hej hej.